God dag och välkommen. Jag heter Christian. Nu ska vi rocka sockarna här. Nu ska vi ta och göra en hel sajt och vi ska använda Elementor för att göra våran sajt. Vi kan väl ta och titta lite grann på vad jag har från början. Nothing here. Jag har en helt blank Wordpress. Vi ska se hur blank den är. Jag tar och loggar in i min dashboard bara så att ni kan se att det här faktiskt är en Wordpress-sida. Jag loggar in i min dashboard och eh, här har vi dashboarden. Jag har absolut ingenting på den här. Jag har eh, inga poster. Jag har, vi kan titta på media. Mitt media library är tomt. Jag har inga pages och jag har inga plugins utöver de som eh, finns med från start så att säga. Så, Kort och gott, sajten är blankt som ett papper när vi börjar och nu ska vi ta och börja fylla sajten med lite saker här. Vi ska bygga en Wordpress-driven sajt helt gjord med elementor. Vi ska inte koda något alls, vi ska bara drag-and-droppa. Vi tar väl och börjar från början. Jag känner på mig att jag kommer att behöva lite plugins för att lösa det här. Jag söker på Elementor för Elementor-pluginet kommer jag att vilja ha. Elementor Website Builder, den vill jag installera. När den är installerad så vill jag trycka på Activate för att även aktivera det pluginet. Sådär, jag vill ha mer plugins. Jag vill ha pluginet... Nu ska vi se, var har vi det i? Letar igen på Elementor. Jag vill ha Essential add-ons. Installerar Essential add-ons. Jag vill ha Header, footer and blocks. Installerar den där. Och sen så vill jag ha Unlimited elements också. Söker på det där. Och Unlimited Elements installerar den där. Jag kan väl aktivera även den. Jag tror jag missade att aktivera någon så vi tar och hoppar till mina plugins och ser att Header of footer blocks vill jag aktivera. Jag vill aktivera även essential add-ons. Så där under appearance och themes ser vi att jag har ett enda tema här. Jag vill använda mig av Hello Elementor så söker på Hello och får upp Hello Elementor. Det temat vill jag installera. Och aktivera. Kan du se här att nu har vi två teman installerade och det är Hello Elementor temat som jag använder mig av. Sådär, vi kan väl ta och skapa några pages. För just nu finns det inga pages. Låt oss säga att jag vill göra med pagen... Eh, eh, kontakt. Ska vi stava till kontakt också. Jag bara gör tomma sidor. Anledningen till att jag gör det här är att jag vill ha någonting i menyn liksom. Jag skapar mig även en sida som vi kan eh, kalla för eh, Produkter. Kapa och publicera produkter och slutligen så vill jag ha en eh, sida vi kallar för Tjänster. Jag vill ha några poster. Om vi ser just nu så finns det inga poster. Så jag lägger till en post som vi kallar för eh, Dra till med måndag. Med lite text i. Skapa mig en post som jag kallar för Tisdag. Med lite text i. Jag tror ni börjar fatta vad redan... Eh, redan nu börjar inse vad nästa post kommer att heta. Onsdag. Det här gör jag för att eh, vi behöver lite, lite poster och lite pages senare. Så vi tar och låter det här vara en del av grunden som, som vi gör helt enkelt. Lite ipsum text även på den där. Så nu har vi... Om vi tittar på Allpost så har vi då några poster och tittar vi på alla sidor så har vi några sidor också. Media. Om vi tittar på mitt Medialibrary så är det tämligen tomt. Så några bilder är det jag vill ha. Om vi tittar så har jag några bilder här och de vill jag använda mig av. Så jag trycker på Add New. Väljer alla bilderna jag vill ha. Drar och släpper dem där. Och på det sättet så laddar jag upp alla bilderna till det här bildgalleriet som jag vill ha. Strålande! Nu består mitt Media Library av lite bilder. Jag har lite poster och lite pages. Jag har alla pluggar jag behöver och jag har rätt tema. Jag skulle säga som så att vi faktiskt har kommit så pass långt att vi nästan är färdiga att kunna göra någonting här. Så här ser sidan ut än så länge. Jag har en headerbild där uppe. Jag har en del här nere med lite kolumner. För att skapa med de här. Vi kan väl titta på hur det där gick till. Om vi återvänder till dashboarden. Under Appearance så finns där Header, Footer and Blocks. Så trycker på det. Här har vi en header och vi har en footer. Det finns en knapp här där det står Edit with Elementor på dessa två. Vi kan väl ta och börja och titta på headen och med headen valt så trycker vi Edit with elementor. Elementor laddas och vi får upp hur det här ser ut. Jag har en sektion här uppe som består av två stycken kolumner. Jag kan dra i den här för att visa på om den ena eller den andra delen ska ha mer yta. Jag har en bild på min loggo. Jag tycker logon är lite stor så jag kan trycka på den där knappen för att bara hantera min image. Eller så kan jag trycka på själva bilden för att få bilden eh, hanterbar. Jag kan då välja här till exempel image size om jag vill att den här ska vara liten eller jättestor. Låt oss säga att eh, medium funkar bra. 300 pixlar stor blir helt okej. Okay. Jag kan välja att placera den här var jag vill ha den. Jag kan skapa lite andra saker jag kan göra med en länk till den och så vidare och så vidare. Under style-delen kan jag ändra massvis med andra saker och ännu mer saker under advanced fliken. Det där ska vi göra alldeles strax tänkte jag. Här borta om vi trycker på den delen så har vi en komponent som heter navigation menu. Jag har dragit in en navigation menu och fått den att bli på det här sättet. Jag väljer vilken meny jag vill använda mig av och så vidare och så vidare. Vilken layout vill jag ha? Vill att den ska vara horisontell eller ska det vara en vertikal meny Exempelvis ska den vara expanded? I sådana fall, hur ska den placeras och så vidare. Så jag kan då här markera en komponent jag vill ändra någonting på och skriva eller klicka i mina ändringar helt enkelt. Här kan jag välja ikon som ska vara för hamburgarmenyn eller för stängmenyn och så vidare. När ska den här responsiva brytpunkten vara? Vill jag ha den i mobilversion eller vill jag ha den i tabletversion? Jag kan helt sonika bara välja var någonstans vill jag att min meny ska ändras till att bli en responsiv meny. När jag är färdig med det där trycker jag på update-knappen och mina ändringar kommer att börja gälla. Vi kan väl hoppa tillbaka till den knappen som vi har där borta. Den tar mig till exempelvis site settings och den tar mig tillbaka till dashboarden. Den där knappen ger mig tillgång till alla widgets som jag har installerade. Som vi såg här så finns det då en del widgets som ligger under basic-delen. Det är de vanliga widgets som man alltid använder oss av. Det finns en drös som dessutom ingår i provversionen. Jag har ju inte provversionen så alla dessa kan jag inte använda mig av. Det sitter ett hänglås på alla dessa också som gör att jag helt enkelt inte kan använda mig av de här. Jag brukar för det mesta helt enkelt ta bort den där så att jag inte ser den. Under general finns massvis med andra widgets jag kan tänka mig använda av. Under site finns massa saker som har med sajten att göra. Många av de här återigen har ett hänglås på sig därför att de ingår i provationen. Jag ser essential Addons pluginet har gett mig massvis med nya komponenter och så vidare och så vidare. Header, footer block blocks är den vi håller på med just nu och den kommer vi att använda en del. Det är den som vi dessutom även ser här. Jag ser massvis med andra komponenter till exempel Slider Gallery och Simple Slider och mycket annat som finns under knappen där. Om vi återvänder till dashboarden och återvänder till dashboarden på riktigt. Så vi kan ta och titta på sajten. Jag har nu fått upp loggan här uppe. Jag kan naturligtvis göra allt det här mindre om jag önskar det och så vidare. Hur det ser ut består beror sig ganska mycket på vilka responsiva brytpunkter vi har satt. Om vi fortsätter och tittar på den andra komponenten som är min footer. För vi trycker på Edit på Delementor så tycker jag vi tar och tittar lite närmare på just fotodelar genom att klicka på Edit-knappen där. När jag har skapat den här foten så kan jag då välja vilken sorts template ska det här vara. Ska det vara en header-del eller en fotodel? Det finns även några andra val. Var ska den här foten visas? Ja, jag kan välja att visa den på hela webbplatsen. Alla singelposter. Alla arkivsidor. Jag kan skapa mig en 404-sida om jag vill det. Här finns massvis med olika platser som den här skulle kunna tänkas visas på. Jag vill att den här ska visas på hela min webbsida. Det vill säga alla sidor ska ha den här foten med. Så därför väljer jag Display on entire website. Jag kan dessutom välja olika roller om jag vill att den här foten ska visas för alla eller kanske bara inloggade authors exempelvis. Jag kan välja väldigt mycket på hur jag vill att det här ska visas upp. Vi kan väl ta och titta på min fotor. Foten ser ut på det sättet att den består av en spacer här uppe. <kör> Därefter så har jag ett fotoblock. Om vi klickar på knappen i mitten så får jag möjligheten att välja hela sektionen. Jag kan trycka på den där för att deleta sektionen. Jag kan trycka på plustecknet för att lägga till nya sektioner. Om jag trycker på den där så markerar jag hela sektionen. Jag ser här att Content Width på den här sektionen är Boxed. Jag har två stycken olika Content Width som jag kan välja på. Jag kan välja mellan Boxed och Full Width. Full Width, hör och häpna, den använder hela viewporten. Alltså hela bredden på sidan. Jag kan dessutom välja Boxed som gör att vi får responsiva brytpunkter på det här. Hur mycket mellanrum vill jag ha mellan kolumnerna? Jag har satt den till smal. Jag kan även sätta den till något annat för att få någon annat mellanrum mellan mina kolumner. Under stilknappen så kan jag välja vilken bakgrundsfärg vill jag ha. Den är satt till mörkgrå. Jag kan trycka på den där knappen för att visa upp min lilla färgpalett. Här ser vi att jag har förberett lite grann genom att välja en ljusblå, en mörkblå, en gul och en röd färg som jag vill använda mig av i det här. Jag har som start naturligtvis vit och svart och en del andra färger som man ofta behöver helt sonika. Så på det där sättet, vi kan väl ta oss tillbaka till, jag har gjort någon ändring så jag trycker på update-knappen. Som ni ser här så jag har jag lagt in en spacer Någonting som ger mig utrymme. Om jag markerar spacen så får jag då upp en fråga hur mycket space vill jag ha. Jag kan då lägga en spacer här och den här spacen brukar jag normalt sett alltid placera när jag gör någonting. Så fort jag har gjort en sektion så brukar jag lägga en spacer under sektionen. Och det kommer vi att se allt eftersom sidan tar fart att jag lägger alltid en spacer så att vi helt enkelt kan när vi tittar på sidan öka och minska avståndet mellan mina sektioner. Så att ögat helt enkelt blir glatt. Jag trycker på update-knappen för jag har gjort lite förändringar och tar mig tillbaka till dashboarden. Och nu har vi då skapat oss en sida. Vi kan väl titta på hur sidan ser ut än så länge. Jag har en header-del med länkar till de olika sidorna. Här i mitten så visar den än så länge bara upp mina poster. Det ska vi lösa senare. Och jag har mig en footer innehållande fyra kolumner saker. Det här tycker jag blir en bra start. Vi har lite att börja med. så... I nästa del så tar vi och går igenom sidan och börjar med att skapa den här sidan. Det här får vi se som grundbulten på våran sida i alla fall. Tack så länge.